Tror ni att han kan känna mig? Doktor Tully. Ni är ju expert på sånt. En dag så kommer jag att vara hos honom. Det kan ni vara. Min far rymde vid 3-tiden i natt. Det här bandet är visserligen några år gammalt, men han har pratat så här så länge jag har varit hans läkare. Men jag förstår inte hur jag skulle kunna hjälpa er. Jag har inte träffat Werner sedan ni tog in honom. Men som du hör så har han alltid pratat om att försöka få tag i dig. Det kan inte vara så att han har försökt kontakta dig på något sätt. Nej. Jag började att göra allt för att försöka hitta honom. Min far är mycket sjuk med uppenbarhet. Jag vet att han döljer någonting för mig. Han sitter där stirrar. Det är skrämmande. Doktor Brem, får jag fråga en sak? Var det någon som blev dödad i natt? Varför tror du det? Ja, det var något jag känner på mig. Du måste vara försiktig med sånt här. Vill inte ha pressen inblandad också? Men någon har alltså blivit dödad.